Då så ska jag gå igenom några spridningsmått. När man håller på spridningsmått, när man håller på med statistik och sådär, så är det bra att känna till detta. Och då tänker jag mig att Dalle här, skriver jag här, jag har bara ritat upp denna. Du har rutat papper och ritat på bättre. Och sen så kastar jag pil mot min fru, Katta. Så kastar vi 10 stycken pilar var. Och då får jag första pilen får jag 15. Min fru får 12. Andra pilen får jag 8. Min fru får 10. Nästa pil får jag bara en 3. Medan min fru får 8. Ajajaj. Sen så får jag en 20. Och min fru får 11. Det ser bättre ut. Sen får jag 14. Och min fru 13. Aj, en 2 på mig där. Och min fru kastar en 10. Sen kastar jag en 6 och hon kastar en 7. Sen kastar jag en 17. Och frun 9. Sen kastar jag en 3. Det var inte bra. Och min fru kastar 12. Och jag avslutar i alla fall med att kasta en 12 och min fru 8. Och då har vi kastat 10 pilar var. Och då får vi det här resultatet. Och nu kan du räkna ut medelvärde och median på detta. Medelvärde. Dalle, hur var det man gjorde det nu igen? Jo, då plussar man ihop alla de här. 15 plus 8 plus 3 plus 20 plus 14 plus 2 plus 6 plus 17 plus 3 plus 12. Och så delar jag det med så många pilar jag kastade, alltså 10 stycken. Och 15 plus 8, 23, 26, 46, 56, 60, 62, 68, 78, 85, 88, 100. 100 delat på 10 och det är ju 10. Och min fru, hon får 12 plus 10 plus 11 plus 13 plus 10 plus 7 plus 9 plus 12 plus 8. Och det ska vi också dela då med 10 ju. Och hon får också 100 delat på 10 här, så hon får också 10. Vi har alltså samma medelvärde. Och vi har även, det gör jag inte nu för det vet du hur man gör, medianen är också densamma om jag ställer upp dem i storleksordning och ser vilket som är i mitten här. Men det jag ska visa är spridningen på de här pilarna. Det skiljer sig åt. Då har jag ritat en vanlig enkel tallinje här. Vi har 10 där. Och sen så har vi 1 centimeter mellan varje. Vi ska se. Jag kan rita upp det här. 10 där. Vi börjar på 0 här borta. 1, 2, 3, 4. Då har vi 5 där. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 och 20. Så där har vi 15 och här har vi 1, 2, 3, 4, 5 där. Och så gör jag likadant på min fru här. Katarina. Hon får också 10 där då. 5. Ja, jag sätter ut så att det blir tydligt. Så ska du få se att det sprider sig en del trots att vi har fått totalt samma poäng på våra 10 pilar. Men det sprids en del. 10, 5 och 15. Om jag ritar ut pluppar här på mina kast nu. Dalle så här. 15 först. Ritar jag en plupp här. 8. 3. 20. 14. 2. Kolla vad jag sprider mina pilar. Väldigt. 17, 3 och 12.
Ser du här vad det sprids ända ifrån tvåan upp till 20. Här sprids det jättemycket. Ska vi se hur min fru har det där. 12. Alltså då tittar jag på den här. 12, 10. 8. 11. 13. 10 igen. 7. 9. 12. Och 8. Hon har ju sina mera samlade här i mitten runt medelvärdet. Medan mitt är mycket mer utspritt. Och den spridningen kallas variationsbredd. Variationsbredd. Och variationsbredden, det är lik, det kan man räkna ut vilken variation det är emellan de här. Genom att ta största värdet minus minsta värdet. Så det är ganska enkelt att räkna ut. Bara du vet vad variationsbredd betyder. Vet du det, så är det här ju inga svårigheter med uträkningarna. Vad är variationsbredden på Dalle här nu då, på mig? Ja, största värdet är ju 20. Minus minsta värdet som är 2. Jag har alltså en variationsbredd på 18. Katta då? Vad har hon för variationsbredd? Och hennes största värde är ju 10, 11, 12, 13. Minus, vilket är lägst, det är den. 5, 6, 7 är det ju där då. Så hennes variationsbredd är ju bara 6. Så min variationsbredd är större. Så jag har större spridning än Majas. En nackdel med variationsbredden är att den bara tar hänsyn till två värden. Alltså det största och minsta. Men kom ihåg det nu. Bra, tack.